Sylvias mor hon säger, Sylvia är åtta, hon kan icke snacka med dig. Sylvias mor hon säger, Sylvia försöker och leva ett liv utan dig. Sylvias mor hon säger, Sylvia är lycklig, så la henne vara i fred. Telefonen kräver 50 öre mer för de nästa 3 minuter. Sylvien packer och nu vill hon reise av sted. Sylvias mor hon säger, Sylvie ska möta den man hon ska gifta sig med. Sylvias mor hon säger, jag vet du önskar att en gråtande blir vår när. Telefonen kräver 50 öre mer för de nästa 3 minuter. Reiser av steg klokken 5. Sylvias mor hun sier, Sylvia håper at nu skal hun finne et hjem. Sylvias mor hun sier, takk for du ringte, men ring ikke hit igjen. Telefonen kräver 50 öre mer för de nästa 3 minuter. Vär snill fru Mattiasen, la henne komma och snacka sin sak för sig själv. Vär snill fru Mattiasen, jag kan ju kun se farväl. Sin sak för sig själv.